Nej, det är som att en kompis är fett avundsjuk på det och du vet försöker verkligen så här gå in i det hela tiden. Och det är en sån grej du har byggt upp som nej, att jag har kolla här, kolla här. Den som har fast karaktär här idag, det är du. Lyssna, hur du vill uppföra dig, hur du dina åsikter. Jag kan säga för det där klart är inte och du. Nej. Det där vad ska jag vara avundsjuk på? På hennes shine, på hennes status. Absolut inte. Vad ska jag göra med hennes shine? Ska jag vara avundsjuk på folk ska kasta stenar på mig och kalla för mig i året? Nej. Oj. Men alltså, det där är ju folks problem. Alltså, nej. Men det är det sann eller hur? Men det är det sann eller hur? Det är det sann eller hur? Det är det sann eller hur? Det är det sann. Det är det sann. Det är det sann. Det är det sann.